Framåt var de här platserna så behöver vi inte ha någon mikrofon på. Det är mycket enklare då. Vi kommer att gå fram och ta de här platserna. Herrar, då det finns en dam i köket. Välkomna till Leksbrotten och till kulturveckan i Torsby som kallas Höstglöd. Och då är det också så här att då har vi idrottscafé. I fjol blev det inget idrottscafé på grund av pandemin, men trots det så var vi i farten. Vi hade gravvandringar. Så kunde vi hålla avstånd och det var faktiskt ganska lyckat. Jag tror att i samband med gravvandringen som vi hade för IFK Velen så var det lika många som var med då som vi är här nu. Tyvärr så, jag vet inte vad det beror på, men ja. När vi möblerade här igår så trodde vi nog i alla fall på 60 personer. Så är det. Vi ska ta lite praktiskt först här då. Toaletten finns en här. Det finns två stycken nere i källaren, trappan. Och när det gäller utrymningsvägar då så kan man ta endera trappan ner och komma ut. Och så där ni kom in. Ger inte ut på balkongen här för då måste ni hoppa. Ja, så var det så här att vi har en gästbok och den ska få gå runt. Vi börjar med Kent. Här var pennan. Vi kommer att... Jag ger lite allmän information om idrottshistoriska och så har vi en hedersgäst, en föredragare, en programhållare som vi ska alldeles strax presentera. Men då är det så här att vi lägger upp det i två akter. Vi kör här i en timma knappt kanske och så blir det fika och efter fika ja, då tar vi en frågestund och då får ni vara med allihop och ställa frågor och berätta kanske också lite intressanta saker för oss. Vad är en vis? Och det tror jag de flesta vet för ni har suttit och bläddrat i de här papperna. Och här finns då information. Jag tror att det finns att det bättre kunde allihop. Vad som jag vill nämna det är att i det här så finns det också en möjlighet att bli medlem. Medlemskapet i VIS är 200 kronor. Om ni fyller i den där och lämnar den idag så kostar det också 200 kronor, men då är ni medlem nästa år. Och så får ni visaren, i alla fall nummer 3 som kommer ut för er som är medlemmar. Ni får den i postlådan imorgon, tror jag. Och sen så får ni också nummer 4 som kommer strax före jul. När det gäller året är det program eller visaren som kommer imorgon. Jag har ett provexemplar här. Den ser ut så här. Första sidan är från idrottscaféet vi hade för en månad sedan drygt uppe i Borangen som behandlar en motor
profil som var väldigt aktiv 1920 och 30-talet. Ja, idrottscaféer kommande. Redan imorgon så är det ett idrottscafé i Karlstad på Skalateatern. Och det är Stefan Holm som är mannen man ska behandla där. Vi har ett idrottscafé på gång den 10 november. Då är vi åter på biblioteket. Och det är ett friidrottscafé som Anders Borgström kommer att hålla i. Och vi ska försöka samla så många John Eriksson-adepter som möjligt. Patrik Bodén med flera. Värmlands idrottshistoriska ger ut en bok som nu kommer idag, eller som blir klar till jul. Och den heter Värmlands guld. Och de flesta är stommen, ryggraden i den boken är NBTs guldmärke. Men sen är det en massa annat idrottshistoriskt material med också. Imorgon så är det en aktivitet vi har på Torsby IFs kansli. Och då gäller det Ena Graslunds bilder. Han har ju varit överallt på de här anläggningarna och fotograferat. Och då har vi tillskrivit samtliga föreningar att de ska komma och ta del av detta. Och är det en bild som väl beskriver IFK-veden, ja, då får de den bilden. Så det är viktigt att föreningarna möter upp och tar del av detta bildmaterial. Det är kartongvis med bilder som man har under sina 30-40 år som man har fotograferat. Och allt har han framkallat. Jaha. Medlemskapet i VIS, vilka är medlemmar idag? Det finns en del. Och fler kan det bli då, om ni nu fyller i detta papiret. En angelägen sak. Vi hade förra veckan en insamling till världens barn. Här i Velen så var det en av spelarna som fick en bebis med allvarligt hjärtfel. Och detta har klubben verkligen ställt upp bakom och haft aktiviteter och skänkt pengar åt till den här hjärtebarnsfonden. Och nu har vi ställt i ordning här där man kan lägga en slant. Den här kommer att få gå runt under programmet här, så är det fritt fram och lägga en slant för det hjärtevarnsfonden. Är det någon som har någon fråga innan vi drar igång? Icke? Jag börjar här, ja. Jag lägger mina slantar där. Så. Varsågod, vi tackar på förhand. Och så hälsar vi L.O. Mattsson, pojken ifrån Köla, som har varit ute i vida världen. Nu ska han få berätta vad han har varit med om. Välkommen. Tack. Jag tog med mig en stabil trio upp hit. De bor i Karlstad nu på Hammarö. Det är Arne Nilsson från Koppom ursprungligen. Han har kaskat bra. Det är Staffan Pluto från Köla. Och sen är det Jan-Ove Jonsson som är min dotters svärfar. Och min kusin. Och hans kusin. Så de tog jag med mig upp här nu som moraliskt stöd. Och det visar sig att de här gossarna, de är födda från den 4 mars till den 13 mars. 1954.
Man är född inom 9 dagars avstånd. Födda 1954, så ni vet hur det är, unga, fina, friska grabbar. Ja, jag ska börja med en frågestund här. Jag älskar ju quiz och grejer. Jag har tränat Jonathan Berg. Jaha. När då? Hur? Var? Den som klarar det får den här boken som jag har skrivit. Mitt liv som fotbollsarbetare. Jag säger inget. Jag tränar Jonathan Berg en vecka. I vilket sammanhang och vilket år gjorde jag det? Den som klarar det får boken. Nej, den är omöjlig att klara. Ursäkta att jag bryter in. Är det för mörkt där han rör sig, fotografen? Han vill ha det här. Jaha. I ljuset. Jag vill gärna stå med spelarna här ute. Ja. Men vi kanske får ljus i den slingan. Kan du ordna det? Du kan ju tända ljuset tills jag visar bilden. Det är okej. Lennart, har det kommit? Så, då är det okej, va? Då kan jag stå här. Ska jag säga svaret? Nej, det gör det inte. Det var så här att 2011 så fick jag en fråga om att träna ett antal spelare som skulle spela landskamper och de var utan kontrakt, kontraktslösa spelare. Så åkte vi till Oslo 2011 och då jag tror han kom från Italien då, Jonathan Berg. Och han, efter 2011, så han fick kontrakt där när vi var och spelade i Oslo. Så han fick kontrakt med Varberg, tror jag. Så att en vecka lärde jag känna honom, väldigt trevlig kille. Marcus känner jag ju också, jag har många kopplingar här uppe i Torsby. Jag har faktiskt bott i Torsby 85 på hösten och hela 86. Då spelade vi i Torsby IF. Det var från 4 med Lasse Persson och Per Kame och många fina herrar. Väldigt trevligt var det. Sen har jag en annan koppling i Torsby och sitter här och skriver. Milenko Vuksovic. Jag tränade honom 1993 i Degerfors. En fantastisk fin vänster. Han var bäst i Sverige bland mittfältarna 1993. Han var med på fotbollsskalan och blev nominerad som den bästa mittfältaren. Så han var, jag brukar säga att det är den bästa utländska spelaren som har varit i svensk fotboll. När han satte ner sina 46 så då gick det inte att tackla ner. Det var som att man skulle tackla bort landet ur flygplats. Det gick inte. Han var stark. Mille tappade ju bort lite grann då under 2000-talet. Alltså tränade jag ju i Chile 2006. Då tänkte jag, första landet jag tänkte på var Mille. Om de ville ha som assistent. Han kan fotboll. Så jag ringde ner till Serbien. Då satt han där och han accepterade det, så jobbar vi ihop. Sen har vi blivit riktiga kompisar, både på familjenivå och allt. Så det är riktigt roligt. Nu sist var jag så Töksfors mot Grunds på det här helgen. Jag blir glad när jag kommer till en sån här idrottsplats och ser alltså det ideella fotbollssverige. Det är så underbart att se välskötta idrottsplatser. Jag blir bara glad. Ja, ska jag börja med lite grann om min karriär. Jag började ju köra AIK. Det var Staffan Pluto då. Han som sitter där. Vi tränade fotboll. Han var lite latare än mig. Han bodde 10 meter från Hammarsvallen. Och jag bodde en mil ifrån. När jag cyklade in. Jag var alltid först på träningen. Han var sist in. Jag var först ut därifrån och jag var sist därifrån. Han hade inte det drivet som jag hade.
Han var väldigt bra fotbollsspelare. Det var ju 15- och 16-årsåldern, då spelade vi något som heter Lilla VM i fotboll. Och anordnade av Värmlands Folkblad. Det var ju stort, för det stod ju tidigare i Värmlands Folkblad med här på matchen. Pappa var ju nästan enda socialdemokrater vid Bosnäs, han hade ju Värmlands Folkblad. Och på matchen stod det att jag var bäst på plan. Och klippte jag ur det och la till plånboken. Och när jag var ute och så på helger och var intresserad av någon tjej, då visade jag upp det där urklippet. Kritiserade dem på. Men sen Staffan och jag, vi hade idéer, för vi gick ju ihop i skolan. Vi har följt så till 4, 5, 6, 7, 8, 9. Arno har följt så till 7, 8, 9 och på gymnasiet 3 år i Arbike. Men Staffan då sa, hur ska Värmlands fotbollsförbund bli intresserade av oss? Hur ska vi spela i Värmlands folklag? Och då gjorde vi så här att vi skrev ett brev till Värmlands fotbollsförbund. Och så skrev jag att det finns två duktiga spelare som vi måste komma och titta på. Och så undertecknade vi med lagledaren i Kjöla Röjko, Sten-Åke Adolfsson, som vi förfalskar namnteckningen och så skickade det. Ja, då blev vi bjudna upp till Torsby på ett Torsbyläge. Vi fick visa upp oss här och så tog vi plats i det laget. Fantastiskt. Ja, underligt. Ja, fotboll har varit mitt liv i, ja, ända fram till 2019 då jag slutade i Lindström. Då var jag klar, kändes det som. Och så kom pandemin och tänkte att jag ska göra det. Ja, jag var ute och gick med de här gubbarna i Karlstad och traskade runt där och tänkte att jag måste skriva en bok om vad jag har varit med om. Och då skrev jag den här boken under hösten här, och där finns det, det ligger några ex där och jag har massor i bilden. 250 kronor får ni ta den med igen. Så det satt jag och skrev, det visade sig, det var en väldigt bra terapi under hösten. När man inte visste vad man skulle göra, man kunde inte gå på någon fotboll och det var allmänt mörker. Men sedan 6 oktober förra året, då blev det ett synnerligen stort ljus i mitt liv. Det var mitt bästa år någonsin. Jag blev farfar till en liten tjej och fyllde 1 år idag. Det heter Nova och bor i Växjö. Så det är, ja, helt underbart. Det är lite andra värderingar än fotbollen här. Men jag har varit i många lag. Tränat många lag. Lite genombrott kom vi i SFF. När jag tränade om, då vann vi division 3. Då trodde jag att jag var världens bästa tränare efter det. Tänkte att jag skulle på Göteborg eller Gais eller något sånt här lag. Nej, det gjorde en forward ringde. Men det blev inte forward för mig efter det. Men SFF var bra. Säffle, jag träffade min dåvarande fru. Och vi har fått 3 barn nu då, när 31, 29 och 27 år. De har på någon bild där inne. Men de har ju följt mig då genom livet. Och efter Säffles fick jag träna Oddevold. Det var spännande. Det var ju elitfotboll, det var näst högsta division. Och sen så kom jag till Degerfors 1993, när de var nya i Allsvenskan. Det var en relativt orutinerad trupp. Milenko fanns ju där, och det, men så var det ju egentligen bara de spelarna som hade varit med och fört upp dem i kvar på jul. Vi värvade under året, så värvade vi några bra spelare, bland annat från Röda Stjärnan, Dusko Radinovic, och en från Partizan Belgrad, heter Vojadin Stanojkovic. Och då vann vi svenska cupen och så spelade vi mot Trelleborg och vann med 4-0 direkt efter det, och så mötte vi Brage. Och då hade deras agent satt till och var vi behöver bara ställa ut skorna här. Det var de andra juggarna, nu pekade jag inte på Milek utan de andra juggarna som han var agent för. Och då förlorade vi hemma med 2-4 inför 8000
Och då tyckte jag det var riktigt dåligt då. Då fick jag en match till, Brage borta, 1-1. Sen så ringde de och sa att nej, du får inte vara kvar. Då hade agenten bestämt att så länge matchen är kvar, då spelar inte mina jugoslaviska spelare. Det var riktigt bra spelare, naturligtvis. Men ingen var bättre än Milenko, han var den bästa. Ja, men hur som helst då så fick jag sluta där i juli. Så gick vi landsflykt till Fredrikstad i Norge. Jag var i Fredrikstad 2004-2005. Nej, 1994, förlåt. 1994 och 1995. Och 1996 så tränade jag i Ljungskile. Och det var en fantastisk upplevelse. Där vi gick från division 5 upp till Allsvenskan. Och jag hade pratat med spelarna mycket om det. Mitt kontrakt var målsättningen för året. Och det var vi klara med i augusti. Då förlorade vi helt plötsligt ett par till matcher. Då tänkte jag, då sa jag, vi får sätta en ny målsättning. Så då satte vi målsättningen att vi ska gå upp i Allsvenskan. Vi satte upp det på väggen. Så, vad innebär det att gå upp i Allsvenskan? Jo, bättre spelarkontrakt, bättre bilpark där ute, bättre arenor att spela till. Helt och hållet ett bättre liv, sa jag till dem. I alla matcher i augusti, september, oktober. Vill ni ha ett bättre liv, då går ni ut och vinner idag. Och vi vann den här kvalmatchen. Är det någon som kommer ihåg, ni såg på TV? Vi vann, det var väldigt överraskande. Vi vann det mot Umeå borta. Och då, när slutsignalen gick, när vi hade vunnit med 3-2, då hörde du grabbarna här hur de stod i en ring och så hoppade och skrek så här. Och jag sprang dit och tänkte att jag får höra vad ni säger. Och då stod det och skrek, bättre liv, bättre liv! Alla spelare. Du hade satt sig i bakhuvudet på dem. Ja, det var så underbart roligt. Vi höll på att riva planet när vi flög hem till. Ja, det var mycket alkohol då. Vad sa de när ni förlorade då? Hemma? Ja. Nej, då, ja, vi förlorade första matchen hemma av de kvalmatchen. Domare för övrigt Karl-Erik Nilsson. Jag pratade med honom det. Vi förlorade med dem lite. Och nej, så vi direkt efter. Det är bara halvtid. Så vi åkte upp till Norrland. Skulle få se arenan. Nej, det var ingen som öppnade på kvällen när vi kom. Vi skulle sova över det. Då klättrade alla 20 spelare, de klättrade över in på anläggningen och kände på gräsplanen och så. Det tyckte jag var bra, för det visade lite att de hade bestämt sig för att vinna matchen. Det var ett härligt minne. Så detta var 96-97 i Allsvenskan, blev för tufft för oss. Och sen så blev jag rekryterad till U21-landslaget efter Tommy Söderberg. Och det var ju väldigt trevligt, för det var ett gott gäng vi hade. Andreas Isaksson i mål. Vi hade Daniel Andersson, vi hade Fredrik Ljungberg, Olof Mellberg, Anders Svensson, Jörgen Pettersson. Vi hade ett kanonlag, 7 av dem blev ordinarie i Arlandslaget sen. Det blev 6 i EM. Och allt flöt på, mycket att göra. Och sen 99 i februari så fick jag en kraftig hjärtinfarkt. Jag hade mycket att göra. Jag var talangutvecklare för Göteborg, Bohuslän, Dalsland. Jag var riksinstruktör, men jag var U21-tränare. Så jag flög liksom fram och tillbaka. Jag kände att var jag hemma så kände jag att jag borde vara ute i Europa någonstans. Och var jag ute i Europa någonstans kände jag att jag borde vara hemma. Jag såg aldrig fram emot någonting. Barnen var små och allt var allmänt jobbigt. Och så smalde jag till efter ett träningsläger i Lamanga. En massiv hjärtinfarkt. Väldigt nära att lämna in. Men jag klarade mig. Och ja, så var det rehab i 6 månader ungefär innan jag åkte tillbaka i serien igen. Men då var det liksom tänkt att jag skulle ha tagit över efter Tommy Söderberg. Och meningen. Men då blev Lasse en frågeffektare istället. Så att det visade sig att jag tänkte att jag måste vara hemma hos familjen mer, så att jag började träna nästa förhållande och pendla från Uddevalla och
Frölunda till Göteborg. Gjorde det några år. Och så var jag i Norge i Moss. Och vad är vi framme nu? 2003-2004. Och så tränade jag FC Trollhättan. Vi gick upp i Superettan. Då var det i 4 år. Och sen när de 4 åren var över, tänkte jag, katten ska jag göra nu då? Det var liksom ingen som ringde. Och så, men så fick jag ett samtal i januari. Du kan du släcka här. Samtal från en agent som heter Patrik Mörk, som är en av de mest framträdande agenterna i Sverige. Han hade gjort mycket affärer med Sierra Leone. Så frågade han mig, skulle du kunna tänka dig att bli förbundskapten i Sierra Leone? Ja, tänkte jag, Sierra Leone, är det Sierra Leone eller var är det? Jag hade ingen aning om Sierra Leone. Vet ni var det ligger? Ja, i Västafrika, nere vid och norr om Nigeria. Jag tänkte, jag får pröva det. Jag åkte ner för en match, jag skrev på för en match. Vi skulle möta Niger på bortaplan. Så jag åkte ner och Sierra Leone hade utkämpat ett grymt inbördeskrig från 1991 till 2002. 50 000 dog. Och vad var det de stred om det? Det var en gerillaarmé som hette RUF, RUF, som var ledda av Charles Taylor från Liberia, kommer ni ihåg han, krigsherre. Det handlade om diamanter. De utbildade då barnsoldater och droga barnsoldater och allt möjligt. Och så skulle de strida då mot regeringsarmén, och regeringsarmén de var korrumperade. Allt är korruption i Afrika, väldigt mycket korruption. Och de gav ju nästan inget motstånd, de här, utan de gjorde som de ville där i 11 år i princip, den här gerillaarmén. Men hur som helst då, jag åkte dit, vi mötte Niger på bortaplan. Och det var tufft. För det var att samla spelarna då först i Sierra Leone och sen åkte vi till Niger. Och när man ska åka till Niger, det ligger ungefär 100 mil så. Men det går inte att flyga från ort till ort i Afrika, utan då måste du upp till någon knutpunkt. Du var tvungen upp till Marokko och sen ner till Niger. En enorm resa för att ta sig dit. Ja, hur som helst då, vi hamnade där så småningom, och det var världens varmaste land och ligger ju mitt i Sahara, 40 grader. En rödhårig, ljus, skyad man kommer dit. Jo, vi spelar match och mot Niger borta, 20 000 på läktaren. 20 000 mörkhyade, och så var det en ljushyad där ute, det var jag. Och de började ju slänga flaskor på mig redan i första halvlek. Jag hade 10 poliser runt mig, så jag bara smattrade runt mig där. Och jag stod och försökte att coacha dem. Och coacha dem och gjorde 1-0. Mohamed Bangoura. Då spelade jag AIK en gång i tiden. Han gjorde 1-0. Och så fick vi vår bästa mittbackskada. Då skulle jag in med en annan spelare där. Och då min assisterande förbundskapten, han hade blivit sparkad från förbundskaptensposten, så han assisterade mig och gjorde allt för att sabotera för mig. Han stack knivar i ryggen och pratade krio med dem, satte in spelare som inte jag ville ha in. Och
vedervärdigt. Vi förlorade matchen med 3-1. Jag tänkte att jag blev bara härifrån. Men jag hade min flygbiljett gick inte egentligen en vecka efteråt. Och då fick jag bo ute i en bungalow och jag var livrädd på kvällen. Jag tänkte att nu kommer de att hända med något. För att vi hade blivit kallade till förhör med presidentens närmaste man, sportminister, och en massa andra regeringsmedlemmar och kallade till ett förhör. Jag satt 50 man in och det var 110 grader inomhus där. Och så fick jag skriva ner en 5-siders lång redogörelse om vad som hade hänt, att jag hade blivit, att de hade saboterat för mig. Så min assisterande förbundskapten, han fick sparken på stående fot och fick gå och lämna mötet. Så att då hade jag vunnit den första delseger där. Jag är stönig, det är alldeles körda pojke. Stönig som bollet. Och då... Men då var jag rädd på kvällarna, för jag tänkte att nu kommer jag utsättas för något där. Men jag var kvar en vecka till och katten. Ja, det gick bra, så jag tog mig hem. När jag kom till Brussel Airways, flygplanet, och kände nu är det Europa igen. Jag tänkte, ska jag verkligen fortsätta med det här? Vi skulle möta Niger på hemmaplan också. Men jag tänkte att, ja, okej. Så jag ringde Lasse Lagerbäck, han hade ju tränat Nigeria, och han sa att det finns bara två saker du kan göra. Det är dels nummer ett, lita aldrig på någon där nere. Och nummer två var, ta med dig minst två svenska tränare som håller ryggen fri för dig. En sköter logistiken och en sköter träningen. Och det var perfekt. Då fick jag med Lennart Kral Andersson till vänster och Johnny Murray till höger. Och så flög vi dit nere. Och då skulle vi möta Niger på hemmaplan. Och Sierra Leone hade inte vunnit en match på 3 år. Och då flög vi ner. Och spelarna när de kommer med som rockstjärnor. När de ser hur det är tatueringar och alla möjliga attribut på sig. Ja, så ser det ut. Det är Mohammed Bahoura till vänster som ni kanske känner igen. Så ser det ut på flygplatsen. Alla rycker och drar igen och ska bära väskor för att de ska tjäna lite Leones. Där är vi inne på hotellet, det är Kral och jag. Och notera att jag dricker vatten och han dricker öl. Det är bara en liten detalj i sammanhanget. Ja, här är Patrik Mörk. Stor mage. Han mår gott, tjänar mycket pengar. Det ser Leones flagga. Är det på väg ut till en match. Alltid fullsatt, alla matcher på hemmaplan. 40 000. Enormt. 1000 livvatten och står där. De hade ofta halsdukar på sig så de var mer supportrar än livvatten. Och så gevär. Ja. Då ser det ut där inför matchen. Så ser de ut alltså. Ja, nu har jag inget gevär, den här killen. Ja. Oj, där ser du. Alltså, kom inte nära dem, för de var tuffa de här killarna. De höll ju rent för oss då. Så såg det ut efter matchen. Då skulle man ta sig från ena sidan till den andra här. Det var en stentuff. Och här står det. På den här, we trust coach Mattsson ska det stå, men det står coach Martin to qualify Leone. Lite roligt med den där. Så såg det ut och då skulle vi ta oss över då till planen. Så att hade vi fått stryk hemma, då tror jag att det har varit väldigt jobbigt för oss. Men vi fick inte stryk hemma. Vi hade en fotograf med oss där från tidningen Offside. Han högg ur kameran så. Vi ryckte av allt han hade. Snusdoser, pengar, allt. Min assisterande tränare blev av med ett guldhalsband som han hade runt halsen. Då kom vi till det, ja. Det ska vi se här. Jag tar det lite sen. Kommer jag till amputivfotboll. Jag ska dra på det. Jag ska visa det här först.
såg det ut. Är det fotbollsarena byggd av ett kinesiskt företag på 80-talet? Det var ganska, det var ju förfallet samtidigt. Ja, det var en... Alltså vinna matcher för Sierra Leone, det var allt för dem. Vi vann den här matchen med Estland. Folk var ju upprustningstillstånd. Presidenten sa att tack vare er att ni har vunnit nu i fotboll så blev mycket lättare för våra kära medborgare i landet. Och det bodde 7-8 miljoner där och medelinkomsten är 10 kronor om dagen. De var inte mycket att röra sig med det, men glädjen att vi hade vunnit i fotbollen, den var enorm. Då kände jag att nu gör det kanske någon nytta ändå då, att få vara här igen. Här är den assisterande förbundskaptenen, så ser det mera blir tredje tränare efter oss, eller fjärde tränare. Så han placerades på bänken så långt ifrån mig som möjligt var. Men honom pratade vi aldrig med. Vi litade inte på honom. När han var förbundskapten, då tog han, innan han tog ut laget, så tog han ut $100 från var en av spelarna som skulle vara med. Ja, man får inte vara med det riktigt. Tränar bra. Alltså de här spelarna kommer ju, de spelar ju i Europa allihop. De spelar ju i Tyskland, de spelar i Milan, i Augsburg, i USA, i Tyskland hade vi spelare. Så att de var ju europeer där, men så fort de kommer till sitt hemland, då är de afrikaner. De kommer in med stora följen. Ni vet att de försörjer ju alla familjer hemma. Genom sin lön så skickar de ju tillbaka 90% av det de tjänar. Men skickar de ju tillbaka till familjerna. Och då kommer de på hotellerna och bor på... Eller ja, de ställer ju till problem för oss när vi går på hotellet. För de kommer in med mat och allt. Den här killen som står där och ska simma, Kei Kamara, han har gjort mål för 8 klubbar i Major League Soccer. Han är först i USA har gjort mål för 8 klubbar. Kei Kamara, honom har jag mycket kontakt med nu faktiskt. Det är en trust coach party. Det är Kei Kamara. Ja. Det är vi efter vi har gjort mål. Vi vann med 1-0. Och det är Tette Bakura, spelade också i AIK. Där har han blivit skadad i huvudet, så han får inte handla. Och han blev bara god. Ja, nu kommer vi dit som jag ska visa. Nästa match vill vi möta Egypten på hemmaplan. Det var spännande. Visst att då kommer... Då är det så här att vi spelar hemma och så kommer min lagkapten fram till mig på fredag kväll. Vi ska spela på lördag. Så säger han så: hej coach, I've just been to the referee. Jag har varit hos domaren. You just relax coach, everything is set. Men han säger, jag fattar ju inte detta. Vad är det han säger? Jag vill inte ha reda på det heller. Everything is set, så just can relax tomorrow. Ja, vi mötte i Egypten. Åkte upp i bergen, åkte fel väg, tänkte att varför åker vi inte ner till plan? Direkt in till presidentpalatset. Och då när afrikaner ska tala för sina underlydande, då dröjer det väldigt länge innan de kommer för det första. Och sen när de börjar prata, då pratar de oavbrutet utan att andas in. Pratar på utandning hur länge som helst. Så vi var sena ner och när vi åkte från bergen ner till plan såg vi att 40 000 satte in. Vi kom ner med bilen, det var ju trafikstopp, det var ju stopp. Ja då, militärpoliserna, då satte de på piskor på sina gevär som de hade. Så piskade de oss in så här så vi kom in på plan, 45 minuter innan matchen.
Då mötte vi i öppen med Salah som debuterade. Jag visste ju inte någonting om Mohamed Salah. Vi höll honom målgrös. Matchen stod 1-1 tills det var 2 minuter kvar. Då fick vi en mycket tveksam dömd straffspark. Mycket tveksam. Att vi varit borta har vi aldrig fått det. Vi vann matchen med 2-1 och nu var ju folket ännu mer i upplösningstillstånd. Oj, oj, oj. Ja, vad tufft. Men nu ska jag visa er något som har berört mig något oerhört mycket. Det har satt sina spår. Det var ju, det är många engelska namn. För det var ju Freetown, det var alltså ett engelska fångar transporterade dem till Sierra Leone. De bara skickade iväg dem. Då bildade de, fick många engelska namn och så. Då var det Aberdeen Beach. Det är ett fantastiskt fint strand där. Det var jag tränade och joggade lite grann, lite lätt. Så kom det helt plötsligt en kille på kryckor i ett ben och sprang i kappen på ett ben. Och så säger han så här, han berättar vem han var, Mohamed Sisek. Berättar han vad de här gerillasoldaterna hade gjort med honom. De gick in till hyddan, där bodde hans mamma och pappa. De gick in, tog ut hans mamma och pappa, så hörde han 2 skott. Den såg han dem aldrig. Sen gick de ut med honom, la honom på en slappbänk och så högg benet av det. Och så gjorde de. De satte alltså sitt märke i befolkningen och speciellt bland de yngre människorna, de här rebellerna. Fruktansvärt. Så det finns 1000 amputerade där ungefär. Det är jättejobbigt. Men hur som helst, vi var ute på stranden och så fick vi se att det är 1 mil strand ungefär. Och varje söndag så ligger det planer färdiga överallt. Och vid en av planerna spelar handikappade, amputerade. Och det var inga dåliga fotbollsspelare. Jag ska visa er här vad de gjorde. Jag blev så imponerad när jag tittade på dem. Vi ser här. Här värmer de upp för det första. Det, vi kommenterar lite grann här fram och tillbaka. Men de har ju målvakten här som springer med en arm. Han hade de rott ut på en sjö. Eller på havet. Och så frågade han, do you want long or short sleeve? Vill du ha kortärmad eller långärmad? Så han trodde han skulle få en ny tröja. Då högg de armen av. Han har målat det. Fantastiska killar det här. De har alltså bildat ett amputilandslag. Och de var rätt så framgångsrika. Och vi tog ju med oss, det där är Mohamed Sisay, den killen, 17-åringen som jag mötte på stranden. Jag gav honom $100 så han fick köpa en protes. För det var enda chansen för dem att få ett jobb. Då kom han tillbaka sönderslagen dagen efter, kom till mitt hotell och visade sig. De hade snott hans $100 och misshandlat. Det var han steltuff. Ja, de är disciplinerade och de kör på sin uppvärmning här innan. Nu ska vi visa er hur det ser ut när de spelar då. De är inte dåliga de här. Alltså en del finesser som vi kan se. Och de jobbar något otroligt hårt. Sjuan var ju min kompis där. Och Johnny Murray, han tog ju med, för han jobbade på fotbollsgymnasiet i Borås. Så han tog med sig massor av bollar och kläder och allt material. Och Kral, han tränade ju Brage, så han tog med sig Brages matchställ. Och så vi umgicks ju med de här gossarna.
det kommer någon detalj här som jag gillar, en utsida. Där kommer utsidan, där, titta! Med ett ben, utsidan. Alltså, älskar den att se. De... ja, vi kämpar och jobbar hårt. Det är min familj, Lena, och jag är inte gifta längre, skilsmässan 2018. Jonathan spelar i Frödens FK i Göteborg, division 6. Rebecka bor tillsammans med Jan-Ove son, 50 meter från mig i Karlstad. Hon är personalvetare. Anton är pappa till lilla Nova i år. Och han är tränare i Räppegojf i division 2 i Växjö. Det är gänget där. Men de här handikappade killarna. Vi, för varje match som vi var där då, så åkte vi och besökte dem. Och så sista gången vi var där, då var de inte på plan. Då tänkte de, vad har hänt nu? Då gick vi runt till deras boende. De bor i jordkojor. I en brits. Inget el, inget rinnande vatten. Fick ett mål ris på dagen. Och så kom de ut och då var de berusade av, de hade sniffat bilder eller bilder eller vad det var. De hade det väldigt, väldigt jobbigt. Jag stod ut i Sierra Leone i 2 år. Många matcher. Men som sagt, vi förlorade inte hemma utan vi förlorade bara på bortaplan. Och vi fick var med om mycket spännande saker. Bland annat en sak jag måste berätta. Vi mötte Sydafrika borta. Då fick vi flyga via Nigeria. Och där hade vi inget visum. Så att det fick jag ju inte gå ut ur flygplatsen. Men jag ville ju gärna ta ett steg in i Nigeria. Så jag tog ett steg in i Nigeria. Då kom en stor svart, 2 meter. Stor kuvert. What are you doing here, you white man? Det var bara gå in direkt. Ja, ner till Sydafrika och så står vi i kön där och ska in till ett anslutningsflyg upp till Nelspruit. Och så han som stod bakom mig, Kral, han kom inte. Var han nu? Så vi ringde ju. Nej, han var stopp. Han fick inte gå in för han hade inte vaccinationskortet med sig. Det gula vaccinationskortet som stoppade honom. Höll honom fängslad. I ett fängelse i 36 timmar. Ett päron fick han och sen halv soda fick han under den tiden. Och vi flög upp till Nelspruit och vaknade på... Eller, jag visste ju att Johnny han ville gå och ringde den svenska ambassadören för att försöka få loss honom. Men när jag kom ut så stod det 2 tv-team från Sydafrika och gjorde en reportage om svensken som var fängslad. Och... hur som helst, vi fick lossen då efter 36 timmar, då kom han upp och så sa han, jag vill ha 10 öl och 3 whisky. Och det fick han. Så han var rejält på snusen där på kvällen, men han lugnade ner nerverna. Och han stod upp på morgonen när vi skulle möta Sydafrika borta. Det var, han var så imponerad av den här första som gjorde första målet i VM 2010. Och ett annat. Sydafrikanen. Shabalala! Shabalala! Jag gillar han Kral att få skaka hand med. Vi spelade 0-0 där. Vi trodde att... hade vi gjort ett mål så hade vi gått vidare till afrikanska mästerskapet. Men då jublade de. Och sprang någonting som de hade vunnit. VM ungefär. Och så sitter vi på presskonferensen efteråt och säger att... nej, inget av lagarna gick vidare. Utan det var Niger gick vidare. Därför att det räknades matcherna head to head. Så räknade de bort de som låg sist. Och det var Egypten. Och då blev Niger blev det laget som gick det. Så att det var rubriken i Aftonbladet dagen efter var jubelidioterna. Det var sprang så.
Mats, du flyger tillbaka till Nigeria och till Sierra Leone. Och när vi kom till Nigeria så var det... Då gick det inget anslutningsflyg, för det var tre dygn. Tre dygn skulle vi vara på ett hotell och fick inte gå utanför dörren. För att de höga herrarna, 10-15 stycken ledare, vi skulle vara på horhus i tre dagar. Det var jobbigt. Det var jättejobbigt. Vi smög utan då och gick lite grann fram och tillbaka. Men det är en mycket farlig stad, Lagos. Sen kom vi tillbaka till Sierra Leone och där tog vi emot som kungar. 500 000 människor tog emot oss när vi kom. Och gratulerade till framgång. 0-0 mot Sydafrika borta. Det var ett bra resultat, tyckte alla. Så att jag stod ute ett par år där. Men så blev det så mycket med både betalningar och just det att jag kallade på spelare. Då kunde de helt plötsligt skicka med 3-4 andra spelare som de ville ha ut i Europa för att tjäna pengar på dem. Jättejobbigt. Jag tänkte att jag orkar inte det. Så vi mötte Tunisien borta i en match. Vi spelade 1-1 eller 0-0 där. Och så förlorade vi nästa match mot Tunisien borta med 0-1 och tänkte att det lätt var inte. Så jag, då såg jag upp mig på stående fötter. Detta var lite grann om Sierra Leone. Det är många roliga. Det var många olika länder som vi besökte som var helt otroligt. Så, bland annat ett land som heter Sao Tome, en princip. Är det någon som har hört talas om det? Det ligger liksom utkastat ifrån Nigeria, kanske 50 mil ut. En liten ö som heter Sao Tome, en princip. Därifrån flög Carl Gustav von Rosen sina flygplan in till Biafra. Han bombar dem med mat. Och min granne, rektor Gunnar Axelsson, hans pappa var mekaniker där på den ön. Fantastiskt att få reda på det. Det var ett land vi var. Togo, Ekvatorialguinea. Många sådana här länder som man aldrig skulle vara i närheten av annars. Så det var spännande att se. Väldigt, väldigt spännande. Men det är så mycket mutor och korruption och lögner och skit. Så att det är jättejobbigt. Det är. Och så hanterar de ju. De hanterar ju pengar på ett konstigt vis. De gör ju aldrig överföringar som vi gör, utan det är hard cash, 100-dollarsedlar. Och vi fick ju betalt i undantagarsedlar. Ibland vill vi ha betalt innan vi åkte hem. Och Kral, han litar ju aldrig på någon. Så han stoppade honom i fickan. Så det stod ut så här när han gick och coachade där ute. Så hade han pengar så. Det, Lasse Lagerbäck berättade när de åkte till Sydafrika och spelade VM med Nigeria. Då kom det in med två stora reskassar med 100-dollarsedlar. Ett par miljoner kronor i 100-dollarsedlar bara. Innan. Ja, helt bakat. Ja, sen har det ju fortsatt för mig när jag kom hem då. Jag har tränat lite mer lag igen med Ljungskile och Oddevall. Och så tänkte jag 2018 då när skilsmässan blev, så tänkte jag att nu flyttar jag upp till Karlstad. Jag var lite kompisar där och så. Och så jag ser in Jörgen Lennarsson och sa efter höftoperation, vi har höftopererat också, sa han, nej, du får komma till oss i, vi behöver en toppspelutvecklare i Lilleström. Så då när jag flyttade till Karlstad, då flyttade jag direkt till Lilleström. Jag hade lägenhet i Polen. Alltså det var jag där ett år, 2019. Men det får vara mitt sista fotbollsår. Om inte sker något dramatiskt i Venen eller Västanviken eller någonstans. Ja, vi tar förhandlingar om vilken klubb som ska engagera dig. Och det gör vi i den kaffepaus som då blir nu i 20 minuter. Ja. Så 7:45, då kör vi... Eller vad blir det? Då. 7:45, då kör vi frågestunden. Varsågoda, ni som har lite hjälper. Thank you.
Ja. Du måste ha swish på. Du måste ha swish. Jag har inga pengar. Men hängande dig. Då vet ni att det gäller hjärtfartsfonden. Det står ja. Upp när ni kommer hem. Ja, absolut. Absolut. Vad ska jag säga? Det var någon som betalade dubbelt här. Var det Tore det? Jag lägger den hit också. Så. 1320 spänn. Jaha. Det är så här att ni kanske har sett i kameran. Den gode Leif, han följer oss på de flesta idrottskaféer. Och detta resulterar i då att det blir en sån här DVD. Och det, när det gäller Torsby kommun då, så jag tänker att vi har en 40 såna här DVD från alla kaféer som vi har haft. Det finns i Arvika, det finns i Köra och så vidare. Om man går in på Värmlands idrottshistorias hemsida så kan man se då vad det finns. De här kan man låna mot en deponeringsavgift på kansliet. Man kan också köpa den. För jag tror det är 200 kronor om tar ner på kansliet. Det är oredigerade DVD. Och varför oredigerat? Är det så att man börjar redigera, då tar man bort många intressanta personer. Och faktum är att det här är ett historiskt material och det är bra om alla får vara med. Det kan väcka det ena än det andra. Ja, det är med medlemskapet. Det behöver jag inte säga något mer om. Då hade du något mer eller skulle du ta på? Nej, det är ju några detaljer jag kan gå in på, men jag vill ändå säga att de som vill köpa boken har kostat 250 kronor. Det är väldigt många historier och anekdoter och väldigt många sanningar och sånt som inte har kommit fram. Bland annat sanningar från när jag var i Degerfors. Milenko har ju läst boken så han vet vad som står där. Så att jag uppmanar er att köpa den billigt. Och det är väldigt fin present, fars dag och julklapp och allt möjligt. Och så överlever du nästa vecka också. Ja, och apropå böcker då. Jag nämnde den här Värmlands guld. För medlemmar i VIS så kan man få köpa den för 280 kronor. Annars, icke medlemmar kan köpa den för 330. Och man räknar med att ute i handeln sen kommer den att kosta 440 kronor ungefär. Så att det är ju väldigt förmånligt. Och då anmäler man sig till våra kansli så fixar de detta. Och man behöver inte betala för den boken är klar. Man ska anmäla sig nu i dagarna. Ja, nu behöver vi inte säga mer om detta. Frågor kring... Vad är så glasklart allt den gode... Ja, jag vill bara säga att det är så väldigt roligt att prata om. Jag träffade på Per Kahle här bland annat. Vi spelade ihop i Torsby IF och jag hade till och med mig lite gamla bilder från när vi var på träningsläger i Halmstad med Torsby IF. Så åkte vi upp till Hindås för då var Aberdeen där och tränade. Och det var ju Alex Ferguson var ju tränare i Aberdeen. Men han låg i förhandlingar med Manchester United då. Så han var inte med på träningen. Men vi fick ju följa laget där och det var några gamla kompisar som jag hade från utbildningen i Skottland. Och då tänkte jag att nu kommer Karl hit så nu ska jag minst han åka fram på bilderna då. Och det är roligt att se att han är så lik, tycker jag. Tycker du det? Ja, trots att det är 14-35 år sedan vi såg. Börje sprang jag ju på. Han fick ju draghjälp och han skrev ju Värmlands Folkblad om mig när jag var på utbildning i Skottland. Jag tänkte fråga varför du valde i Skottland när du skulle utbilda. Jo, därför att jag var ju i USA i början på 80-talet.
och jobbade med i professionella klubbar. Och de rådde mig att söka den skånska tränarutbildningen, för det är det bästa. För det hade de Andy Roxburgh och Craig Brown. Och de var fantastiska, så jag fick ju gå A-licens där och blev till och med godkänd. Och det var bara 30% som blev godkända, men då skickade han ett personligt brev till mig, Andy Roxburgh, och så skrev han: grattis att du har klarat dig. Och som bevis på det så skickar vi en slips till dig med SFA, Scottish Football Association. Skjortan är ditt problem, Lars. Jag älskar den skånska tävlingen. Har du någon kontakt med de där pojkarna som handikappade? Ja, de handikappade har jag nästan ingen kontakt med. Jag hade med Mohammed Sisay, den unge killen. Han, tyvärr, så, det har brutits, tror jag, och e-mail och allt möjligt. De hade ju inga egna datorer heller. Men spelarna har ju väldigt mycket kontakt med. En 7-8 stycken av dem har regelbundet kontakt med. Det är väldigt roligt. Och överhuvudtaget, gamla spelare som jag har haft genom alla år. Det är jätteroligt att ha kontakt med på Facebook. När du kom till Ljungsyn, var de i division 5 då? Nej, det var inte. De var i division, vad heter det nu? Division 2 eller? Ja. Division 1 heter det på den tiden. Det hette division 1, man ser gick ju upp alltså. Jag kan nämna, jag jobbade på en skola i Ljungsyre 1970. Det var då både högstadium och det var fortfarande kvar realskola och gymnasium. Och då kom han från Ljungsyre upp till skolan och frågade om vi nu hade några elever som eventuellt skulle kunna vara med och spela i Ljungsyre. De spelade då i division 6. Sen vet jag att Wernberg hade ett träningsläger i Göteborg, och då var mitt förslag att på vägen ändra hem eller ner så skulle man möta Ljungsyre. Det var för dåligt. Det var alltså inte, de var väl fortfarande kanske i femman eller fyran och vände och sökte högre divisioner i det utbytet. Så det blev ingenting. Och jag har haft kontakt med bland annat en kille som har varit speaker där nere under alla år. Du kan berätta lite grann om Fyra, han är ju unik. Han är verkligen unik. Han har varit speaker i säkert 30-35 år för Ljungskiles matcher. Och han, det är en ren föreställning sista halvtimmen innan matchen när man värmer upp. Han kan allt om motståndarna som är det. Presenterar dem och nästan med skonummer och storlek på skjortor och allt. Alltså, han kan allt om dem. Och det är jätteroligt med sådana enorma entusiaster. Det är det som driver idrott Sverige. Och nu hade han hört av sig till dig? Nu hörde han av sig till mig, för det var 25 år sedan vi gick upp i Allsvenskan. Då ville han ha alla de 6 sista lagutställningarna det året. Ville han ha med avbytare och allt. Då skulle han presentera mig för återstående matcher. Helt och helt, ja, underbart. Då plockade du på biblioteket, man. Ja, det var jag. Biblioteket har jag jobbat med. Ja. Du hade Vålmark på med Ravan. Oj, det kan du ge dig på. Bror Vålmark, han var ju rolig, för han sprang ut när vi hade vunnit där de var tv-sändning och sprang han ut barfota i en gegga. Det tyckte han var lite roligt. Och så hade han en jättelik plasthammare som vi tog in. De duschade ju både bror och mig efteråt med kläder på. Och då blåste han upp den där plasthammaren och så stod han högg i väggen och sa att nu spikar vi igen Norrlandsfönstret. Ja. Men hur tänker du fotbollen och ändrade så där från 80-talet till nu? Det är dessa långbladar som ni körde i Körla och detta här tiktaka fotbollen. Ja, det är ju två ytterligheter där då. Jag tycker jag har gått lite till överdrift med det här bollhållandet fram och tillbaka, mycket spel tillbaka. Ja, men det är tränare där liksom. Nej, det är, jag får ju forma sig efter den här truppen den har. När jag hade Ljungskile, då var vi ju långbollsspelare. Sen kom jag till U21, då hade jag Anders Svensson och de här.
Då var det ju mer passningsspel och kombinationer och sånt. Sen måste du se till vilket spelarmaterial det har. Annars är det kört. För det går inte bara att säga att du kan inte spela tiki-taka med... Jag tror inte det går att spela tiki-taka med Vedet. Nej, men det går ju att se. Går det? Nej, men det måste vara svårt att träna och anpassa det. Ja, men det är bara om du har en filosofi så sen måste du kanske ändra på den. Ja, jag har ju en väldigt grundläggande filosofi. Det är ju att ett framåtlutat spel, ett spel i djupled. Jag tycker ju inte om mycket bakåtpassningar och det här eviga bollhållandet som många lag håller på. Den filosofin har jag, det driver jag ju på så gott det går. Jag kommer ihåg för jävligt länge sedan du och Tolle Flöggman var med på en eller två träning i Arvika. Ja. Men sen var du bort då. Ja. Var tog jag vägen? Ja, var för det så. Ja, en bort var du inte, men vi kommer aldrig med i träningarna. Jag tror det var någon som tror att finna i en sån där tagskoling. Det var under Stivar Sandbergs tid. Oj, var du med där då? Ja, jag var spelare. Ja. Vad heter du? Kante Brock. Det är ju skidåkaren. Ja, det var lite problem. Du var i Hedensberg. Ja. Det stämmer. Staffan Fruto var ju med också. Ja, vi spelade i Sälla och jo, vi kom ju aldrig i högre. Men det kan inte bli så. Men det bor du här i? Nej, vi bor i på Vik nästan med fotbolls grusplan. Och så har du kommit hit upp hit idag? Ja, jag tror det är gjort av det, Karlsson. Ja. På Torbjörn här, jag har från Arvika. Torbjörn Danielsson? Ja. Torbjörn Karlsson? Det är ju stjärnor här. Jag har inte bil hit idag. Det är ju tur att jag inte visste att ni var här innan jag började jobba. Jag tänkte säga det. Nej, jag var tjejer. Jag kan ta en liten anekdot här om... Du, ställ dig upp så blir det i kameran också. Nej, du, jag träffade ju Bert Huglund en dag. Ja, ja. Det här har du gjort det. Det är bättre att ha köpt det. Ja, det har jag gjort. Nu får vi höra. Ja, det var så jag tränade kappom i 4 år. Det var Stuffe, jag är ju släkt med honom där. Och vi tog dit Wimbledon. Och Wimbledon hade vann över Liverpool med ett land i FA-cupen. Tror det var FA-cupen. Vinnie Jones. Och det var Stuffe gjorde ett land. Jag skulle leda med ett land över dem. Men det stod 4-1 tror jag. Och han första var med och spelade center. Vi hade hela avlaget, vi spelade sten. Och Bobby Gold hette tränaren och så hade vi en jävla gammal gubbe som ägde laget som var med där. Och... Så... Var det John Fersen då? Va? Det är John Fersen av året va? Ja, ja det kanske han hette. Ja. Han tog livet och så sen. Ja, då var det Justin Fersen då. Det var han som var... Jag skiter i fjärnan. Det var en jävla jävla då. Tommy Kristoffersson tog varenda, Tommy det är han som håller på med Ramikus, han tog varenda boll ifrån på nickdöden, han fick inte boll med. Men så, vi lovade ut med 4-1, men så fick de ha tre hörna mot oss. Och då var en man till Lars-Erik Nilsson, han var helt på köra, han slog ut med armbågen. Så den här bengrejen jag tog i käften, då tog vi och tannade i kvar. Vi letade efter det. Ja, och sen då i som mer nere allihopa, så säger att han var full sån här neger här, så stod där och vi vet inte så startade vi med tannan. Det är egentligen kort där, de startingren som var med och sjuk sig som kameran. Ja, kameran. Ja, men ni som var med, de trodde det var linsen han hade tappat. Det var det inte, det var tannan. Men det var jävligt roligt att se, men då fick vi byta ut taget så sett vi och när Smörgin har nu kanske känt det. Ja, Smörgin då. Och du vet att de hade ju fullt kock på att se vart han var i brud. Så det blev inte 4-1 utan det blev på 9 eller 10. Jag var med på året. Jag var med på första målet där. Jag var med på några försäsongsträningar med dig i en kock och jag bodde väl någon annanstans. Men det är det värsta jag har varit med om. För det var löpningen och telefon och det var 4 minuters intervall och det var någon vidrig. Ja, jag var först varenda gång, första året. Ja. Sen var jag sist.
Det är så en jävla tävling och det går tävling och löper en del ska jag ta om det. Urban var vi fruktansvärt. Och Jonas var fruktansvärt. Ja, men det laget som du förde upp där i Kroppen, det var fruktansvärt bra alltså. Ja, det var... Morgan Persson hade tränat och året före. Ja. Och då var det bra, men så skjuter i 10 bästa. Ja, just det. Så jag fick ju ta över, vi var ju i skolan och letade upp en del som inte var med högsta grejer och motorna. Men vi fick ju upplagande här och vi vann serien efter tredje året var man ser. Det trodde jag aldrig var. Så det var vi ju en stor insats. Helt fantastiskt. Ja, roligt. Ja, roligt. Vi spelar alltså i näst högsta division i IF Arvika. Och det var fruktansvärt bra alltså. När ni mötte då typ Gais och IF Göteborg, det var 4000 på Riksvallen. Vi tänkte faktiskt IF Göteborg bort en måndag. 1-0. Och Stig Mathisen blev utvisad. Och sen tänkte de när det kom igen. Du är inte utvisad Stig Mathisen. Ja, jag träffade ju Stig, han var tränare i Källsås. Och han var ju värre än Brillo. Han kunde stå och mata långbollen i 90 minuter. Men det var lite roligt att du var där på två träningar och samtidigt så kom du aldrig mer. Nej, men det var inte. Det var lite lugnt. Jag ska ta en sak till det här om du ser för nej, det var jag tittade på Liverpool och Manchester City. Och det är den matchen nu som vi ser på TV och det ska ju ut bara i början av spelet. Där det hade ju börjat upp i Arvika i förstagsåret. Så där står ju inte en dag där av att det är 5 minuter. För de bryter mot dem där. Men när jag tittade på Liverpool, jag såg det i fjol och i år har inte varit så väldigt många matcher. När vi började med att spela där nere, första 20 minuterna, då var det ganska bra. Sen började jag spela tillbaka till målvakten. Ja. Märker du då att då sjunker Liverpool 10% direkt och så kommer de andra gå in till övermatchen. Mm. Vad fan spelar de tillbaka till målvakten? Vad är det om du? De gör 10 gånger i dag, men de gör inte före det utan då lär de gå igenom ett center eller bakar och så går de ihop. Men så börjar det ta en jävla tillbaka till det. Det är värst jag ser. Ja, nej, vi ska aldrig få spela tillbaka till målvakten där en gång varje halvlek. Sen ska det vara stött, sen ska det vara utvisning. Jag måste få bort det. Jag såg Lillebörsen en gång på, jag tror det var TV. Då kostade den där böjke killen som vi spelade i, han spelade man. Han kostade ut bara till meten, den som man vaknade från målvakten och var en nätröntare. Han slog direkt upp bollen till yttre hörnet på straffområdet. Sen gick bollen direkt tillbaka till den på mitten och så tillbaka till målvakten. Det tog 6 sekunder. Sen sparkade han ut bollen. Då var ju samtidigt, vad är det där för dumheter? För i min ögon är inte den där fotbollen. Jag vill se kampen, jag vill se när de springer. Det är roliga som finns, när de springer fram och tillbaka och dobbar som fan. För det viktiga är ju vad du gör framåt, men du måste också hem. Jag menar, jag åker på jobb. Jag är inte på jobb. Jag åker på jobb. Det är underbart. Ja, han lättade jag det på, men nu håller på att klä upp varandra på plan. Hänger i tröjor och bössar. Det är den jävla styggelsen. Ja, det är det. Och det är till och med då? Ja, jag var i måndags i Ambjörby. Det var så här att Jämlikhetsfonden hade skänkt 100 000 kronor till Nordvärmland för deras verksamhet, sociala verksamhet. Och där var Bengt Berg och där var Sven-Göran Svennis. Och de pratade och Svennis blev intervjuad av de här höga lönerna som fotbollsspelarna hade. Han försvarade detta med att de är artister och de drar mycket folk. Och jämförde dem med skådespelare som också har bra löner och kanske inte drar lika mycket folk. Och därför så var Messi och company värdare här. Bengt Berg då, som är lite underfundig, han
Han lyssnade på detta och så sa han, du Sven, tänk, jag tror också att fotbollsspelarna börjar sikta mot skådespeleri, att de skulle bli skådespelare. Och det, alltså med all filmning som förekommer i det här med fotbollen idag så är de lite grann av skådespelare. Hur ser du på den som tränare att de filmar liksom om... Säg till om du säger att det är en tydlig filmning, ja. Säg till den efter matchen att nej, men det här är inte okej, okay. Eller liksom hur pratas det om det i tränarkretser? Nej, jag får nog tillstå att det pratas inte speciellt med om det. Det är liksom det resultat som är hur viktigt som helst. Det är viktigt, ja. Det var en bra filmning alltså. Ja, nej, det är ju så mycket som ser inte ut. Och det är klart att som det är som jag berättade om när vi började i Jute. Han föll lite lättare. Då tänkte jag, jag var ju jätteglad för mig och för landets skull att vi vinner matchen. Jag gick ju inte till domaren och sa att nej, det var min straff. Det här är på att säga att jag... Nej, och sen det här också att när du har fått en liten solderad, ja. Du ligger 30 sekunder, ja, det är 2 minuter, det förvärver lite på, ja. Fotbollen. Se på handbollen, där är det riktiga idrottsmän. Ja, vi gör det rätt, ja. Och vi gör det bra, och vi klarar aldrig utan. Nej, men du är väl lite spelare att använda fotbollen, har väl också. Ja. Jo, men vi pratar aldrig om på tränarkurser och sådana nej, saker. Nej, det är nästan aldrig. Nej, det har jag aldrig gjort. Utan du säger att du är så mycket ni kan. Det är ju en samhällsfråga hur ställer du tog det. Lite halvjobbigt när du säger det. Du känner det? Ja, jag är lite grann. Det är ju jag ska inte svära. Men det är väldigt många som pratar om det. Det är liksom att fotbollen, det är en av de här bortskrivna på en eller annan, som du säger, handbollen. Det är ju helt annorlunda på något vis. Ja, det är stor skit. Jag såg en intervju med han Jurik från mitt eget första. Han är väl lite sådär så han kan visa lite, för de spelar upp alldeles för snällt i parkerna som är det, ja, något de andra gör. Ja. Och far och höllrar dem lite, det gör inte något. Nej, han ska visa lite med dem. Men han har varit dålig tycker jag i de 3 första matcherna, det var inte mycket mer. Nej, men han kom lite på det nu på slutet. Jo, det gjorde han, men det var att han hade börjat med Marbella och träna. Efter en match så skickade de ju dit den. Ja, men han har ju inte skrivit fotboll på läckan. Nej, jag menar det, men de borde ha ju varit hemma och träna. Ja, precis. Tycker jag. Ja. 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 Och sen är det Wille. Ja. Var det inte konstigt det eller? Jo, det var det. Du menar de lägger på oss? Ja. Ja. Att han, både han och Edvardsen stack ju ner till Marbella mitt i förra landslaget. Ja, det var chefen som var informerad om det, misstänker jag. Ja. Men jag tänkte på detta med filmningar och så, ja. Jag hann bara en halv säsong med det i Degerfors. Men då hade jag inte filmat något, tror jag. Nej, Mille var ju anklagad för att han filmade mycket. Ja. Det är, nu får du prata om det. Ja, men det är rätt sagt. Ja. Vi, till exempel, vi åker till Malmö och vi har 0-0 till exempel. Ja. Och sen i sista moment i matchen kommer det duska och vi gör en stor storhet, ja. Och då flyger en man med spelare, ja, ja, ja. Och vi åker hem med 0 poäng, ja. 6 timmar, 8 timmar i bussen. Ja, varför ska jag inte filma nästa gång i Degerfors, ja, om jag får läge? Ja. Eller ska jag vänta att jag blir livstidsskadad? Ja, precis. Ja, det är jobbigt, jag tror detta. Jag var för god upp den, tror du. Ja, det var speciellt. Jag kände det väldigt mycket. Ja, det är väl så att de kan ju gå in efter matcherna och titta på det. Det gör det ju faktiskt. Det var många satt när jag hade stött på varandra och tittade på det. Ja, just det. Han gick in efter och tittade på det. Den kan ju faktiskt göra. Men det är den i Karstorsen. Där ser du visst och sätter sig på TV. Det är från Mås och så ser jag att han stöter inte kille. Men det kan bli en straff. Han hade inga dagar. Måste ju både domarna och hjälpa. Men det är ju åtgjutning. Det är en dagar som... Det går inte. Nej, men det kan jag förstå. Liksom. Vi känner sådana jävla pengar. Ja, och så sen är det ju mycket. Det är stor lagna också att få fördelar rent. Du, men då har du ju det är klart på ja. Ja, det är ju vård. Ja. Det var för fan 2 straffar som du kan fått, men det fick inte. Helt ofattbart. Ja, det är kan bli förbannat. Det vi pratar om här nu, Peter, du som härger i division 6. Ja. Känner du igen det?
Detta med filmningar så? Jag har överhuvudtaget. Berätta nu hur du upplever det. Ja, men det är en annan tid nu tycker jag. Det är ju det emot när vi spelar. För det var det mer som du säger det fram. Att man kämpar mer och den som kämpar mest än bara matchen på den viden. Så tycker jag det var. Men nu, det är klart ungdomarna tar ju allt sig och nu. Vi ser på tv mycket. Ja, det är det. Absolut. Så att, nej, det är ett otyg. Tycker jag. Men det är ju så mycket pengar i det här nu och så. Vinn en riktig match. Det kom till Champions League, allt det där. Det är en helt annan apparat. Men du kan ju vända på det också, det som spelar fult och brutalt och håller på med sina hörner. När tar det krafttag emot det här på hörnerna? Det kunde vara straff i varje fall. Ja, det är ju löjligt att det inte blir någon varning någon eller någonting. Så att vi har andra regler i straffområden. Det är ju konstigt, det är ju samma regler. Men ofta är det ju felsägningar där och så blir det aldrig någon mer. Men nu gör du som tränare och så får du saker från en helig kaffeman för att det borde två förlag med dem som tränare eller en på plan eller det och tränare är ju ute i köra skogen med en på ryggen eller hur? Ja, det borde ju... Ja, det har förändrats något enormt. Nu, ja, det är i princip all träning ute på plan utom styrketräningen då som är... Men all löpträning och sånt är ute på plan. Och den kondition får du på plan tycker du då? Ja. Det tycker jag väl, men det går ju att ta bort bullra och blåsa på rätt så bra. Ja. Och sen, det har nog hänt sedan 90-talet. Vi började med att vara på plan så mycket som möjligt. Ja. Så kombinerar med styrketräning. Nej, jag vet inte, jag tror, som när jag tränar i en kilo, vi går ut på långlöpning ofta. Mm. Vi löpte i 1,5 timme, bara väldigt sakta. Mm. För att bygga upp muskelmassa och kapillär. Det tror jag. Vad sa du? Det tror jag bra. Ja, det tror jag också. Visst är fan att springa lite. Ja. Det är en löpsport. Ja. Fortfarande. Det är det ju aldrig mer. Ja. Men den tar ju ungefär 3 år. Ifrån du är 17 år och är normaltränad. Ja. Så tar det 3 år att bygga upp kroppen riktigt. Så att du är en riktig kanon alltså. Sen kan du vara mer eller mindre teknisk, så du har nöttat på det, men om du tittar på den här Störling till exempel, han var ju Liverpool, han tittar på benmusklerna, det var inte så märkvärdigt. Nej, han tittar på nu, så är det fullt högt, så är det. Vad fan, han ska ta med det, det var det är fullt högt, det är ju egen styrka. Ja, vi vet precis vad det ska göra. Vi vinner det i Nottingham, då när det är olika handels, så vi vinner det på en klaffert, att vi var inne i styrkehandeln och tittade där och det låg ju sakna sig där och inte bara halva styrkegrejer vi höll på. Nilklaff. Ja, och kör han så det är ju stenhårt, det är ju inte mycket jobb. Då behöver du inte ha sån jävla kondition för att bygga med på snabbhet. Ja, det gör det. För att det är så sprang i den här jävla göran, det är ju så fin i bladet, sen är ju som en grind och en smålbana. Det är ju... Ja, vi har ju en tränare i Sverige, vi var i Fyna. Med en ledbänk i Klarvina. Då var vi ute och sprang. Ja. Men han var ju tårad, och sen var det cykel hans. När vi fick rök så, då tog han på ringklocka. Ja. Men så gjorde ju Gunther Bengtsson här då, när han hade Torsby IF. Då hade han ju polisbil. Ja. Så då har blinkat med ljuset. Det var ju perfekt. Ja. Du vet att blå ljus är en där och skiten där då. När vi spelade så. Framåt till redomånen tillbaka då, för hittills var 20 i fall. Ja, allt det var. Ja, har vi något mer att tillföra? Fråga? Vem är det? På bilden där. Ja, Lennarsson. Det är Lennarsson. Han är inte så nöjd idag. Förlora sist. Ja. Ja. Ja, har vi tömt oss? Då ska vi göra som så att i sin bok så skriver den gode LO om en kollega han hade när han var här i Torsby och det var John Eriksson. Och alla så känner ni John och han har ju kommit ut med en massa böcker. Och, dagen till er. Nu har vi 2 dagar här, men det är inget fel. Det är bara bra.
Det är viktigt det här att även damerna kommer fram i fotbollen. Och här har John skrivit en bok, en fotbollssaga om just Malbackens IF. Och den tror jag inte du har. Nej. Men den... Oj! Nu har du. Tack. Får jag bara säga också att vi har två trogna killar här nere, Wolf och Ulf, när vi har våra sammankomster. Och som ni förstår, det går inte att genomföra något sånt här om inte vi har folk som ställer upp. Och de är värdefulla, men jag får gärna hjälp av fler, speciellt medlemmar då i VIS. Då har jag framfört den önskan också. Ja, är vi till punkt? Tack ska ni ha för att ni kom. Och tack så jätteroligt att vara.